Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Erkomi Kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. OKQ8 Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende. Och Racket Center Karlstad, tennis, badminton och squash spelar du förstås hos oss. Tom Colling sammanfattar den här första tredjedelen. Inte okej. Okay. Så är det väl. Vi är inte nöjda och det ska vi se till att göra något åt. Förklaring till att det har blivit så här då? Nej, det är svårt. Det har inte stått med oss. Och vi börjar med att tappa ledningen mot Thorengruppen och självförtroendet sjönk ganska rejält där. Mer än vad man kanske trodde. Och då blir det svårt när man åker in i en svacka att ta sig ur den. Men jag tycker vi har förbättrat oss väldigt mycket nu de här två senaste matcherna och det känns bättre och bättre. Mm, ja, vad ser du om framtiden då? Nej, jag tror den är ljus. Det känns som att vi har nått botten och vi är på väg upp nu och det känns som det börjar bli bättre och bättre för varje match. Ja, Mikael Bergqvist, sportchef, Karlstad innebandy, en tredjedel av gott av säsongen. Vad säger du? Nej, men vi är ju inte nöjda med varken spel eller poäng så här långt. Vi har ju sätter ribban lite högre den här säsongen och siktar på slutspel och så ligger vi sist just nu då, så det är klart att vi inte är nöjda med någonting då. Nyförvärvna, vad säger du där? Det har väl kanske tagit tid att komma in i vårat spel för vissa och Kevin Björkström är ju jätteduktig. Nu spelar han back och han var väl egentligen tänkt som forward då. Du har bägge finnarna, Samuel och Alexi, har ju de spelar och gör det bra, men man kanske inte inga stjärnor då, man säger. Sen har du Patrik Hallberg då, som kommer från Strängnäs, som var en liten joker. Har väl inte fått till det riktigt som vi hoppas, men vi tycker han har mycket i sig och han har farten för det här, så att vi hoppas och tror att det kommer att lossna för honom. På sidan här känns det som de spelarna som gjorde bra från förra året kanske inte är klara av att få pressen som det blir nu istället. Nej, det har gått lite tyngre för vissa, så är det ju. Och vad det beror på, det är svårt att säga. Men visst, sån som Adam Colling som var så extremt bra förra året, han ligger ju inte liksom i toppen på poängligan som han gjorde då. Och det är klart att han kom relativt nytt namn då i SSL och inte hade ögonen på sig på samma sätt som han har nu. Så det spelar ju roll såklart då. Även en sån som Simon Sjögren gjorde ju väldigt mycket mål förra säsongen och har väl inte heller fått till det riktigt. Då. Så att, vi har absolut mer att ta ut av det här laget. Jag tycker, ska man se till helheten så är det väl egentligen Anton Westlund och Tom Colling som man kan tycka har varit bra i princip hela säsongen. Då. Övrig har ju gjort bra matcher här och där, men inte sett till alla omgångar. Då. Men det är ändå, kan man säga, starten mot nykomlingar där som hänger lite runt halsen på er fortfarande. Ja, så är det. Jag grämmer mig fortfarande över första matchen här mot Thorengruppen när vi har 6-1 inför sista perioden och tappar det till 6-6. Och visserligen vinner vi sen i sadden, va? Men jag tror det är. Hade vi sprungit ifrån och vunnit med 8-2, 8-3 kanske, så tror jag att det har sett helt annorlunda ut i serien. Nu börjar killarna att fundera lite grann att oh shit, vi kanske inte är så bra som vi har trott. För vi vann ju allting på försäsongen och gick ju väldigt, väldigt bra hela tiden. Så började jag att tvivla där och det var jäkligt olyckligt. Det kommer ett break här, det går att rensa skallen lite grann kanske. Men vad vill du se att man kanske lyfter upp den till omstarten då? Nej, men alltså, vi måste ju få in mer energi i lag och i truppen och vi måste springa mer och jobba hårdare helt enkelt och inte tro att vi är ett slutspelslag, för det har vi ju inte bevisat än. Utan förra året så krigade vi ju, vi var ju tippade sist eller näst sist av alla, då krigade vi varje match för och vi slog i underläge liksom. Nu kanske vi har gått in med en liten högre tro på oss själva och inte gjort jobbet lika hårt då. Så det
jobba hårt under uppehållet där när det kommer och lägga mycket vikt åt fysen och så tror jag att spelet kommer också att, om vi rör oss bra och springer mycket och kämpar lite mer än de andra så kommer allting att lösa, tror jag. Och Kevin Björkström, vad säger du om säsongen så här långt? Ja, vi har väl inlett lite knackigt kan man väl lugnt säga. Vi hade väl egentligen åtta första omgångarna där vi inte hittade rätt i spelet och där vi inte har fått någonting gratis, vi har blivit straffade hårt och vi har inte hittat formationer. Så att vi har fått med oss lite poäng framförallt. Sen har vi två senaste omgångarna där vi börjar sätta, vi har kommit tillbaka lite till grunderna och vi har hittat ett spel. Det såg bra ut mot Dalen i två perioder. Så åkte vi ner till Mullsjö igår söndag och fick ett 5-5 resultat med oss. Där jag tycker att vi faktiskt är bättre än vad Mullsjö är. De kvitterar väl 18-24 in i tredje där sista sekunderna. Så att, och nu börjar jag känna igen Kasa från förra året kan man väl säga. Vi har börjat jobba hårt, vi har börjat sätta defensiven. Och så att det känns som att en trög start. Men jag tror att vi har en ljus framtid, tror jag. Vi kan spela innebandy och när vi gör det så kommer vi börja ta poäng. Det är upp till oss själva. Hur var det att komma in i Karlstad då? Det har varit jätteenkelt. Bra lag. Alla har varit jättevälkomna. Det har inte varit något större problem. Vi har bra ledarstab. Bra runt föreningen, sportchef och allting som har att göra med som har skött jobb och bostad. Allt, så att, allt har varit jättesimpelt egentligen. Själv var det ju ett snitt på 1,5 poäng per match i SSL här under tidigare år. Vad säger du om din egen insats? Ja, jag har väl egentligen, jag spelade forward första 7 gångerna. Och det har väl gått lite knack. Jag har inte riktigt hittat någon kemi med någon i laget egentligen vad gäller det offensiva spelet. Så att nu har jag gått ner som back. Och jag får mycket mer boll, vilket jag är otroligt van med egentligen. Jag har alltid haft mycket boll i vilket lag jag har varit. Och riktigt så har vi inte spelat här och det har inte passat mig fullt ut framåt. Men sista 2 matcherna så har det gått stabilt bakåt för mig. Jag får driva upp anfallsspelet istället, jag får stå och fördela lite. Och vara en offensiv back kanske faktiskt passar mig bättre i Karlstads sätt att spela. Jag tycker att jag har funnit mig till rätta nu i alla fall. Sammanfatta säsongen så här långt? Början av säsongen vi spelade för dålig helt enkelt och vi förtjänar inte att ha poäng nu efter det vi har hittat bättre spel och jag tycker i 2 senaste matcher vi har av 6 perioder, vi har gjort 5 perioder riktigt bra. Det är de här 2 förlusterna mot nykomlingarna lite grann och den tappade ledningen här som ni sliter med lite fortfarande kanske? Ja, de absolut sitter i skallen att man har räknat att vi får ganska mycket poäng i början och vi kanske var inte helt redo i de första matcherna gör det jobbet vad kräver även mot nykomlingar så det, tyvärr vi har betalt lite om detta. Hur har du jobbat med gruppen då för att få tillbaka självförtroendet? Ja, vi har pratat ganska mycket om den här situationen var vi finns och pratat mest att det kräver att alla är med på den båten och vi gör det tillsammans. Så det finns ingen nyckel vad coachen har i ficka att nu tar vi den framme och vi spelar som världsmästare. Att det är de små steg och jag tycker vi har haft jättebra öppen diskussion inom i laget och med ledare så det att vad krävs och alla har verkligen visat att de vill sitta i den båten vad vi vänder just nu. Vilka nycklar i spelet då trycker du på nu då, när ni vill ha den här vändningen? Vi har gjort lite ändring på våra försvarsspel nu. Vi har spelat de 2 senaste matcherna med nu försvarsspel och jag tycker det sitter bra. Spelare känner jättebekväm och den och vi har kunnat då stänga ganska bra att vi släpper inte så mycket mål. Och nu har vi jobbat och fortsätter jobba offensivspelen att vi får den rulla ända bättre så det. Jag känner att vi har hittat en trygghet i våran spelet just nu, att nu jobbar vi små detaljer och skapar ända mer resultat med den. Det är inte så många poäng upp än heller. Nej, vi har inte spelat ens en tredjedel av säsongen så det är inte jättemånga poäng och när vi börjar att vinna som sagt så jag tror att vi kommer att vara jättesvårt lag sen så sen kommer vi plocka mycket poäng. Ja, Anton Westlund, kanonsäsong för dig trots att laget har gått dåligt i år. Ja, hittills i alla fall.
Jag har haft lite stolpe in faktiskt, jag i hans lag. Jag har gått lite tyngre, men lite positivt i alla fall. Mycket problem med skador. Förra året där du hittade ju en plats mellan Adam och Tom Kolling, men sen var skadorna, ja, de kom förra året. Ja, förra året var ingen bra. Det var, ja, det var skador känner jag mest hela säsongen. Tyckte jag kom aldrig riktigt in i det överhuvudtaget. Men i år har jag varit, ja, skadefri hela året och hela försäsongen och allt sådär. Du bytte ju den trejelänken en del där det tar, men nu har du cementerat den som din med bröderna Kolling. Ja, som det ser ut nu i alla fall. Det funkar, ja, funkar ganska bra för oss tycker jag. Så det är väl ingen del att ändra på det nu. Har du någon förklaring till att ni har haft så tufft i starten som ni har haft? Nej, vi har väl inte riktigt, gjort det jobbet som vi behöver göra. Vi har väl haft, jag har väl trott att det ska gå lite lättare än vad det har gjort. Liksom. Vi har förväntat oss att det gick så bra förra säsongen antagligen. Och jag väntar att det ska flyta på bara som det har gjort, men det är tuffare än vad man tror. Vi får inte vänta på att någon annan ska ta tag i det. Liksom. Vi måste liksom göra allt hela tiden och spela mer som ett lag. Liksom. Och tro på oss själva lite mer. Det har varit. Självförtroendet kommer liksom inte automatiskt, utan nu får vi liksom kämpa. Men nu, det känns bättre nu de senaste matcherna. Ja, Jonas Wiberg, andra säsongen och för dig här då i Karlstad. Och lite skillnad mot förra. Ja, det är det verkligen. Började lite tyngre i år än förra året. Vi har inte fått att stämma riktigt i spelmässigt. Men nu sista matchen har sett riktigt bra ut och vi är på väg framåt. Där är ni har förbättrat tycker du? Slipa på små detaljer och sluta fuska i arbetet. Vi fuskade lite lätt i början. Vi hade nykomlingar och trodde vi var bättre än vad vi var tror jag. Men nu tummar vi inte på det mot de här så kallade bättre lagen på pappret. Och vi har 5-5 mot Mullsjö. Hade de sagt innan året hade vi varit nöjda liksom, men vi är ju inte nöjda nu. Men... Din egen insats under året, vad säger du om den? Ja, den var ju riktigt usel i början, alltså. Det är under all kritik. Men nu jag börjar känna att det börjar komma igång lite och förhoppningsvis börjar det lossna mer och mer. Börjar känna mig piggare igen. Som vi spelar mot Mullsjö nu senast, ja då kan vi rå på oss vilka lag som helst i den här serien. Vad säger du om Karlstad innebandy så här långt? Ja, det är väl en missräkning vad jag tror, och jag tror att grabbarna också och även föreningen säger, men jag tror man hade lite bråttom och prata ut lite grann för mycket om slutspel och satt lite press på sig själva, men det här är långt ifrån kört, utan det är bara att jobba vidare, och de visar ju match efter match att de är med, så att jag tror inte det är någon fara, utan jag tror att det kommer reda ut sig, men de måste börja tänka match för match istället för att tänka på slutspel. Ja, problemet tror jag ligger lite första matchen, de leder med 6-1 och tappar den här matchen till, och sen visserligen vinner i sadden och får 2 poäng ändå, men redan där tror jag det satsar lite huvud, vad fan är vi inte bättre än så här? Utan sen fortsatte ju förlusterna. Så att, men jag tror 1 eller 2, 3 poängar i rad så tror jag de är tillbaka på rätt spår igen. Tappar mycket i tredje perioder och många gånger när man släppt in ett mål så har det kommit ganska snabbt efter. Ja, de är lite frustrerade. De är inte vana. Det har ju gått bra förra säsongen. De gjorde bra på försäsongen. Slog många SSL-lag i vänskapsmatcherna. Så att det är lite frustration. Sen är det ju så ett lag som har lite motgångar. Då kan det gå tufft också. Målagssidan. Så det är bara tycker jag hittills. Jag tror väl att Niklas inte kan vara nöjd med sin helhet idag. Men att jämfört med förra säsongen så är han inte riktigt där än. Backarna? Ja, helt okej. De har några backar som är fantastiskt bra. Nu får man ju offra en sån bra forward som Kevin Björkström att spela back. Så att Kaple, jättebra. Per Christian Persson istället för Perry. Men jag tycker väl att han kan komma upp en nivå till. Det finns kvar där. Allansson sköter sig. Wiberg kan lite bättre. Forwardsidan? Ja, det är alldeles för lite folk som levererar. Det brukar vara så. Om inte Kollingbrunnen har levererat så har det varit lite tufft. Nu hoppas vi att de andra också kan börja leverera. Anton Westlund har ju vaknat till liv här. Nu hoppas vi att Hallberg kan vakna till liv. Vi får igång Gonzales Palm här också. Så att det finns ju kapacitet. Jesper Karlsson har gjort ett par kassar också. Så att det finns mer att hämta där, definitivt. Ja, Henrik Flogman, huvudtränare Karlstad IBF damer, vad säger de om säsongen så långt? Än så länge så tycker jag vi ligger enligt plan. Vi ska till slutspel och vi ligger just nu på en slutspelsplats, så det känns helt okej. Än så länge så måste jag säga att försvarsspelet känns stabilt, och sen visar vi framförallt på försäsongen med på ett jättebra anfallsspel som
Vi har inte riktigt nått upp till den nivån än i serien, men vi har många offensiva krafter också som vi kommer få nytta av längre fram. Nyförvärven har varit utmärkta för det, får man säga. Ja, vi har gjort några riktigt bra förvärv tycker jag, i Jessica Eriksson, Louise Bilinska, Adina Alfredsson och Julia Mossberg framförallt. Vad har du för tankar inför fortsättningen? Ni står ju inför ett uppehåll här då. Vad har du för tankar? Nej, men nu ska vi träna på den här veckan. Sen har vi faktiskt matchen ute i helgen. Vi har Kajsmora hemma på fredag. Och sen har vi Ändre borta på söndag. Sen kommer uppehållet. Så det är viktig helg nu. Där vi ska ge Kajsmora en match här på fredag. Andra säsongen för dig här, hur ser det ut om du jämför med förra året? Jo, det är mycket bättre nu. Vi har fått in bra spelare som Jessica, Louise. Vi har Mossberg i mål, så vi har två bra målvakter. Adina, så vi har fått in jättebra spelare. Så det är ett bra go. Och Space är en ny tränare, så det känns jättebra. Laget pratar du om då, och din egen insats då, du ska ju vara lite nyckelspelare där bak. Jo, men det har väl gått helt okej. Okay. Jag spelar ju back nu. Förra året hoppade jag runt lite, men nu så spelar jag back och ja, det känns väl helt okej. Okay. Det är väl försvaret det mesta. Jag producerar inte så mycket, men det är mina kedjekompisar, så det funkar. Jag är ganska nöjd, ja. Det är slutspelsplatsen som du har pratat om för början, det står fast. Ja, gud ja, vi satsar på slutspel, det gör vi verkligen. Jag tror vi har chans i år faktiskt. Och kanske vinna en kvartsfinal, vem vet. Tre säsongen här för dig i Karlstad, vad säger du om densamma? Det känns bra hittills, gör det. Vi har haft en stenhård sommarträning och det är en bra början. Vi har väl fått lite mer spets det här året med Louise Belinska och Jessica Eriksson som har kommit sen när våra yngre spelare växt in i det, som Sara Dahlström och Svan. Så det är mer spets och mer bättre grunder, om man ska säga. Så bättre helhet skulle jag säga i alla fall. Det känns som att ni har kapacitet att slå nästan vilket lag som helst i serien. Ja, men gud ja. Topplagen från förra året har ju blivit mer utjämnade. Det unga kommer upp och så att vi blir mer jämna. Så det finns liksom några stycken topplag, men vi är så pass bra i år så vi skulle kunna slå vilket lag som helst, självklart. Ja, Peter Karlsson, sportchef Karlstad damer. Vad säger du om er inledning? Jag är nöjd. Vissa plumpar har vi där. Tyres och borta, det är den jag inte nöjd med. Den skulle vi ha vunnit, men det var premiär mot en nykomling och det är alltid svårt. Så att, men vi har tog poäng borta mot Pixbo. Det är starkt. Lyckas med nyförvärvarna? Tycker jag. De känns, det vi har, de nya, de levererar. Definitivt. Louise Belinska som har gjort 9 mål nu på 5 matcher, så att ja, det är lyckat. Poängen har trillat in i lagom takt, men vad säger du om situationen när ni ligger i tabellen? Ni hade ju ett mål på slutspel. Ja, det har vi ju fortfarande. Vi ligger ju fortfarande på slutspelsplats, så att det är tajt. Och nu möter vi Malmö i helgen här och de har vi haft svårt mål. Vi har förlorat mot dem 2 gånger i fjol, så att vi visste att det skulle bli tufft. Jag trodde mer på dem igår faktiskt än vad de levererade. Det var många där som ska steppa upp rejält efter den här matchen, så att... Vilka spelare vill du plussa för så här långt då? Ja, definitivt. Jessica Eriksson från Mora. Riktigt, riktigt bra nyförvärv. Louise Belinska, mycket bra. Sen har vi ju även de här två skogartjejerna. Julia Mossberg, målvakten. Och Adina Alfredsson. Riktigt bra. Jag har sett en match och Emma Dahlström här då och Dragana Mercic drar ett tyngt lass före på backsidan. Ja, men absolut, det är våra tyngsta pjäser där bak, så är det. De rutinerade, tunga, och Dragana har definitivt levererat. Emma, finns det mer att ta ut utav, tycker jag. You play in Norway before 2 seasons and now in Sweden. What the difference? Totally the speed and the game and everything, the level of the floorball and just like the highest point where you can play. Do you expect to be a key player when you come to Sweden? Not at all. I was really happy when the coach from Karlstad called me before I was thinking to go home. And then like, yeah, of course, why not? And then I came to the tryout and they said, do you want to sign the contract? I said, yes, no problem. Yeah.
And what do you say about Karlstad? Oh, it's really nice. I like also the city and the team. The girls are awesome and all the organization. I really, really appreciate and feel thrilled that I can be here and play in this team. Have you always scored a lot of goals? I think so. Actually, it's like, I think it's my role in the teams because I also, when I played in Latvia, I was one of the best scorers. And now in Norway, I got the MVP and best scorer. So I think it's just like I used to it. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. RKMI Kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. OKQ8 Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende. Och Racket Center Karlstad, tennis, badminton och squash spelar du förstås hos oss.